Idag är vi på Bräketoppssjön. Frusen, 20-30 cm is. Här är jättemycket folk som leker runt. Det här är det roligaste man kan hitta på med en bil på en frusen vinterdag. Caroline är ute i Amarokken. Jag och Tilja sitter och tittar på. Vad säger du, Tilja? Titta på TV lite. Ja, det här är lätt det roligaste. Det är inte ofta vi har sådana här fina isar här nere i Småland, men när de väl kommer då vill man ju ta tillfället i akt och vara ute på isen, så här, det är ju skitkul. Och så sån här strålande fin soldag. Det är mycket folk som är ute och leker idag.